Och då går vi över på valärendena. Ja, och där är det så att alla val gäller ju från och med 2016-2018 om inget annat anges. Till börja med har vi då en ledamot i brukardialogberedning nummer 1. Fyllnadsval efter Terje Ragnarsson, Socialdemokraterna. Och förslaget till ny ledamot är Efat Sayadi, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Ingen har begärt ordet. Kan regionfullmäktige besluta enligt med förslaget? Ja. Så när vi då ledamot i regionala utvecklingsnämnden. Fyllnadsval efter Elisabeth Moborg, Socialdemokraterna. Och där är förslaget som ny ledamot Börje Lindholm, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Ingen har begärt ordet. Kan regionfullmäktige besluta enligt med förslaget? Ja. Så när vi en ersättare i hälso- och sjukvårdsnämnden efter Börje Lindholm. Och då är förslaget till ny ersättare Yvonne Gustafsson, Socialdemokraterna. Och ordet är fritt. Ingen har begärt ordet. Kan regionfullmäktige besluta enligt med förslaget? Ja. Sen har vi då en ledamot i hälso- och sjukvårdsnämndens beredning för behovsstyrning efter Börje Lindholm. Och där är det förslaget till ny ledamot Claes Corbelius, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Ingen har begärt ordet. Kan regionfullmäktige besluta enligt med förslaget? Ja. Nästa punkt gäller en ledamot och en ersättare till fullmäktige för kommunalförbundet Svenskt Ambulansflyg. Och det här är uppdrag som vi väljer till för första gången. Och förslaget till ledamot är Mats Johansson, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Ingen har begärt ordet. Kan vi utse Mats Johansson? Ja. Och till ersättare föreslås Marie Morell, Moderaterna. Och även här är ordet fritt. Ingen har begärt ordet. Kan vi då utse Marie Morell, Moderaterna, som ersättare? Ja. Sen har vi ett stämmoombud till Mälad AB för resten av mandatperioden. Där är också första gången vi väljer till. Och där är förslaget till stämmoombud Mats Johansson, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Ingen har begärt ordet. Kan vi utse Mats Johansson? Ja. Sen har vi en ledamot till Badstena folkhögskolas styrelse, en vakant plats, och där är förslaget till ny ledamot Hans Elf, Socialdemokraterna. Jag lämnar ordet fritt. Ingen har begärt ordet. Kan vi utse Hans Elf? Ja. Så har vi till sist då lekmannarevisor Östgötatrafiken AB, och det är med anledning av det beslutet som togs tidigare idag om ny bolagsordning som då innebar en utökning från en till två lekmannarevisorer. Så där är då förslaget att som ytterligare lekmannarevisor i Östgötatrafiken föreslås Monica Eriksson. Och då har fullmäktige hört förslaget. Ordet är fritt. Ingen har begärt ordet. Kan vi besluta enligt med förslaget? Och så ska det väljas en ersättare då också. Och det är Christer Nordin Olsson. Och då lämnar jag ordet fritt även här. Och ingen verkar vilja ha ordet. Kan vi även här besluta enligt med förslaget? Då, det var det hela, säger Peder, och det var det, för vi är framme vid punkt avslutning. Och jag vill tacka fullmäktige för ett gott arbete idag. Jag tycker att vi ska ta till oss det som hände när brandlarmet gick på förmiddagen. Det kunde ha varit allvar. Så att vi kommer att följa upp olika delar och erfarenheter som var utav den här övningen som det blev, eftersom det var ett falskt larm. För det är ju viktigt att vi vet hur vi uppträder och vad som händer. Men jag vill tacka alla för dagen och förklara dagens sammanträde för avslutat.